Hej, jag är Plocken. Nu är läget med jag. Med mig är det bara bra. Jag har precis varit på ett litet äventyr. Min syster ringde telefonen. Hon som jag bloggade med, Josefin. Och sa, du ska inte kunna hämta mig för jag har fått bensinstopp. Så jag kör iväg och hämtar henne och hennes kompis mitt ute i skogen. På flygrakan. Med bensin då. Som jag typ fick över hela mig för flaskan jag hade läckte. Och när vi väl hade fyllt på bensinen startade bilen så dog batteriet ovanför det. Så jag puttade igång den med min bil. Vilket gick rätt så bra. Och idag så har jag varit hos min syster och hälsat på. Och nu ikväll kom min dotter hem. Jag har precis lagt henne. Det är en tjej som har skrivit till mig att hon vill att vi ska prata om att ljuga. Och varför man inte ska göra. Och det jag vill säga om ljuga egentligen. För det första så tror jag att alla människor ljuger någon gång. Antingen för att skydda sig själv eller framförallt för att skydda en kompis. Ljuga vet ju alla att det är inte bra. Man brukar säga små vita lögner liksom. Det är väl ingenting. Bättre än det stora. Men alla lögner är inte bra. Jag har ju själv ljugit i mitt liv. Det enda man egentligen kan lära sig av att ljuga, det är de misstagen som kommer fram genom att ljuga. Ljuger du för någon person så kvittar du egentligen alltså hur bra du ljuger. För att alltså, det kommer alltid komma fram. Kommer det inte fram samma dag eller dagen efter eller veckan efter eller månader efter eller år efter så kommer det komma fram. Oftast gör det. Så egentligen tjänar ingenting till att ljuga. Ursäkta avbrottet. Men jag får gå till min dotter. Och ge henne lite dricka på en tarsdyn. Och vi pratar om ljuga. Ibland så tror jag att folk ljuger. För att de tror att det blir lättare. Alltså att man gör något bra genom att ljuga. Men alltså det kommer ju fatta. Till slut kanske man mår så pass dåligt för att man ljög. Eller för att den personen som egentligen förtjänar sanningen inte har fått den. Och sen så tror jag att ibland så kanske folk ljuger för att de vill att man ska tycka bättre om dem. Eller för att man ska passa in i det umgänget man är. Som till exempel om någon är jättetuff och så här och så är man egentligen inte alls tuff för sig själv. Så gör man allting som den personen liksom sådär och ljuger av sina andra kompisar och allt sånt trams egentligen. Men jag tror att det är en del av livet. Alltså man lär sig av sina misstag som sagt. Och genom att ljuga så kommer man inte alls långt. Man kanske verkar som man kommer långt men du kommer inte långt med dig själv. Och det finns inget värre än att träffa en mytoman som hittar på grejer hela tiden och ljuger om grejer hela tiden. Alltså att folk tröttnar jättefort på de människorna. Jag i alla fall. Det är jätteartesamt. Jag har folk som skryter och ljuger hela tiden. De missar inte själva att man hör att de ljuger direkt. Och sen tror jag inte man vill vara kompis med någon som ljuger hela tiden heller. Men som sagt, alla ljuger någon gång. Det gör vi. Det är så. Men med tiden och med morgonen så lär man sig liksom att det är inte lönt att ljuga längre. Det är bättre att stå upp för det man är och de åsikterna man har. Och tycker och tänker om alla människor. För det lönar sig längre om man gör det. Jag vet inte om jag hjälpte dig tjejen där ute. Jag hoppas det. Men ljug inte, för det lönar sig som sagt inte. Det kommer fram sen. Och sen så var det en tjej som ville att vi skulle göra en sminkvideo. Nu är det rätt sent så jag kan inte göra sminkvideo nu. Och nu vaknar min son. Men jag ska försöka hinna med det imorgon. Jag ska se till Josse. Så hon ska få göra den. Men hon är nu hemma när hon ska i skolan imorgon. Men ni får ha det så jättebra. Och så får ni gärna kicka om det nu är något ni vill att vi ska prata om. Vi säger ju självklart inte era namn ändå. Och så får ni ha det super och sov jättegott. Och jag hoppas att ni hade en jättetrevlig helg. Glöm inte att vara rädda om varandra. Och på Kick heter vi SisPower. Så det är bara att kicka om det är någonting. Vi
vi finns för att göra om det är något, helt enkelt. Så det är bara start talking. Så ses vi där. Be yourself. PS. Som jag skrev på min Facebook idag. Låt inte någon person sänka er. Utan umgås med de människorna som höjer er istället. För de som sänker er förtjänar inte en plats i ert liv.